Jag är här för att sätta mig in lite grann i Skolfederation och se hur Wikipedia eller Wikimedia-projekten kanske skulle kunna vara en tjänsteleverantör till Skolfederation. Vad har ni för projekt? Wikipedia är det stora projektet, men sen så har vi mediedatabas och vi har ordbok och vi har även öppna lärresurser. Vad gör ni idag i skolan? Idag så försöker vi framförallt se till att lärare blir top of the game och förstår Wikipedia bättre än sina elever och studenter. För de kommer ju använda Wikipedia. Så frågan är, kan vi använda det här på något konstruktivt sätt? Kan man få lärarna att förklara styrkor och svagheter med Wikipedia och kanske också använda det som en del av uppgifterna i att kan man lyckas publicera sig på Wikipedia i en skoluppgift så kanske man har kommit ganska långt i sitt kunnande. Är det så då att elever har bättre koll på Wikipedia än lärarna? Det skiljer sig såklart från person till person, men det finns, jag tror att det är många, mycket fler elever och studenter som använder sig av Wikipedia dagligen än en lärare i det som man skulle kunna säga i skolverksamheten. Ja. De använder det alltid för att söka information och hitta information väldigt lätt hur de än söker. Så dyker man gärna upp på Wikipedia. Medan det är inte så många lärare idag. Det finns några som testar. Men på att liksom använda, hur använder vi Wikipedia i utbildningen som ett pedagogiskt verktyg? Om du känner, är det någonting du har hunnit ta med dig än så länge från skolfunktionsdagen? Någon tanke? Nej, inte några riktiga tankar än så länge, utan jag hoppas att jag får lite, det löser sig lite under diskussionerna här. Så. Någon speciell diskussion du tänkte gå på? Jag har velat lite grann, men jag ska försöka liska ut här under lunchen och se vilken som skulle passa mig bäst. Det som jag spånar på och funderar över, det är ju liksom hur passar Wikimedia ens in i som en tjänsteleverantör, eller ligger vi lite för långt ut åt sidan och får finnas där vi finns? Om vi säger att om 3 år, hur arbetar Wikimedia med skolan då? Då tror jag vi arbetar mycket mer integrerat med det. Att det är naturligt att det finns som en resurs att både läsa men också att producera för att höja kvaliteten och motivationen. Vi såg ju på Kristina Alexanderssons rapport här att arbeta digitalt motiverar lärarna. Och det är också vad vi ser med, speciellt i USA, när lärare har använt sig av Wikipedia så blir eleverna mycket mer motiverade för att det är på riktigt och de blir lästa.